namn är Jeva Talungic. Jag bor i Göteborg och äger ett företag som heter Bröderna Talungic Entreprenad AB. Våra företag har 36 anställda. Vi sysslar med gaturenhållning, slåtterkörning, gräsklippning, vinter, snöskottning. På våren städar vi gator, äldreboende, skolor, dagisar, bostadsföreningar. På sommaren klipper vi gräs. På hösten sopar vi löv. På vintern skottar vi snö. De flesta arbeten utgör vi för Göteborgs stad med samarbete med ett företag som heter LP Entreprenad. Det är våra samarbetspartner. I våra maskinpark har vi många olika maskiner, bland annat John Deere-maskiner, Nordicar, Nilfisk sopmaskiner, och i år bestämde vi oss för att skaffa Lynx från Rasco som vi ansåg skulle vara en bra förstärkning inom vårt företag. Med tanke på att Göteborgs stad ställer höga miljökrav på oss entreprenörer, och då insåg vi att Rask var ett bra val, för de uppfyller alla möjliga miljökriterier som staden ställer på oss. För oss är det viktigt att kunna utföra ett bra, säkert arbete med miljötänkande i första fokus. Så ja, vad mer ska jag säga? Denna maskin Lynx är ju till för att göra rent trottoarer från ogräs, sopa, skolor, dagisar, bostadsgator. Varför vi bestämde oss för att köpa Lynx? Jo, Lynx ansåg vi var en maskin med stor kapacitet som kan lasta mycket. Man behöver inte som tar sig fram rätt så snabbt, och den har alla möjliga miljögodkända standard. För oss är det viktigt att gatorna är rena, att Göteborgs stad är nöjda. Våra kunder ska alltid vara i fokus och att de ska vara nöjda med de arbeten vi utför.